conceits, feeling all flowers and bees, talking about you and me. Nu du, Axvalla, trippeltrave. Det är Oskara naturligtvis. Tror det dig, 65,5 meter hög. Vi var inne och tittade på den nu, så imponerande. Men du, ja. Skara Sommarland, det är väl det som hägrar nu, eller vad säger du? Nej. Alltså, nu får du dumpa de där grejerna. Det är 50 bast för sent. Kyrkan spolar vi, Sommarland dumpar vi. Vi kollar vad Skara har att erbjuda som sommarstad. Lite av varje uteserveringar. Ja, krogar och stadshotell och allt möjligt. Sånt här är inte viktigt, vet du, i en sommarstad. Att det finns ett bra fik som man kan mjukstarta. Sen blir det lite hårdare tag. Äntligen. Nu nappar i alla fall. Kanon, tack. Nu växlar vi upp lite, va. Först kaffe och dammsugare, nu blir det lite andra prylar. Så här ska det vara en sommarstad. Men eftersom jag är politiskt korrekt så vill jag betona att det här är alkoholfri bira. Det här var väl bättre än Sommarland? Ja, du förstår det väl. Vi ska lämna slag på alla om du och jag kommer där i badbyxor. Men du vet, när det blir kanontrav och campingen är byst allt, då kan det vara bra. Många av ungarna med sig. Ja, men visst, Sommarland är bra. Ja, om man är barn alltså. Ja. Och åka ut till en fantastisk träningsanläggning. Många tränare som huserar under samma tak så att säga. Ändå har de en väldigt bra sammanhållning. Vi ska åka till Berto. Skönt med lite kultur också. Ja, riktig kultur. Bra. Ja du, nu är vi på Bertorp. 160 boxar bara här. 6 tränare. Det är ett svar på Frankrikes grobar. Det är helt enormt med den här, hela den här träningsanläggningen. Och du, alla kommer överens också. Det verkar så i alla fall. Tjena Anders. Hej. Hallå där. Är du ute och fodrar eller vad gör du? Ja eller? Visst. God dag. God dag. Hejdå. Tjena. Tjena. Har du det lugnt här nu när Arne tränar klart för dagen eller? Ja, nu är det här är det sista jag gör med hästarna då, men vi har ju det tuffaste arbetet kvar nu då. Och det, vad är det? Det är fotbollsträning. Ja, vi har ju lyckats komma med i någon turnering här nere, Summer Meeting Cup. Ja, det som går på Åby. Precis. Är det en stängd träning eller är det hemlighålls det era finesser eller? Nu är vi, har vi precis börjat träna så nu är den öppen då, men när vi börjar närma oss turneringen så får vi stänga den. Det är så allvarligt. När vi kör på varianterna. Men, men ikväll är den öppen i alla fall så ni är välkomna ifall ni vill komma och kika. Eller ja. Till och med vara med kanske. Nej, för fan. Nej. Aj. Ja, kommer det säkert att bli några kuskändringar i morgon. Nej, jag förstår inte hur de vågar. Det är ju en jävla skaderisk. Ja, men de här kommer, det är, två av de här kommer att skada sig helt klart. Vem tar upp lag eftersom det är så många olika stall? Nej, men där är det bara att få dit så många som möjligt. Aha. En kommer jag droppa av efter vägen. Så. Jag tänkte, så du inte bara ta ut från ditt eget stall? Eller? Ja, nej då är men, då när du spelar matcherna, har ni avbytare hur så många som helst? Eller? Ja, det måste vi ha. Ja, och det såg jag. Målet är inte att vinna några matcher, utan det är ett fullt lag sista minuterna i sista matchen. Har ni kommit överens om spelsystem och... Vill du spela center eller? Nej, vi har inte gått igenom det riktigt än. Det enda vi vet från fjolåret är att Jeppsson inte ska vara på topp. Utan han ska vi försöka ha omklädningsrummet. För att? Det får du lista ut själv. Jag tror på sig själv i alla fall. Aha. Det kommer man långt på. Ja, men inte i fotboll? Nej, inte i fotboll. Jag måste säga att jag är imponerad för att det här är ju många som rent... affärsmässigt är rena konkurrenter och ändå så kan de lira ihop och utan att sparka ihjäl varandra. Det är ett fiskestecken tycker jag. Ja, det är häftigt att se. Jag håller med dig. Hör du? Fick du med det? Om du ska vara med så måste vi ha vinnare.